this week. In Shepin has a very good team, good physical conditions. They have some very quality players. We try to keep the ball, and at the first half it was about details. So we create some easy mistakes, we give the ball. We lost our concentration about transition, but if I try to see the game in my mind, I think that we deserve to take the 3 points. At the end, okay, the game became more physical. Some players, they did stay focused about our tactical plan. And finally, we took only 1 point. So I cannot speak with Thief, but I believe that we deserve to take the 3 points. Tycker vi att vi har intentioner och vi har bra perioder under matchen. I perioderna dock så slarvar vi lite och har egentligen det som Akropolis i mina ögon gör det bra. Det är en grej, det är deras omställningar. I annat fall så tycker jag att vi har visst man tar inga 3 poäng på bollinnehavet men jag tycker vi håller oss bra till det som ska göras. Vi hittar bra ytor. Vi visste att de är väldigt täta och håller backar hem och håller sina linjer. Jag tycker också att vi är inte tillräckligt. Varför vi inte vinner den här matchen, det är för att vi inte är tillräckligt tydliga i sista tredjedelen. Jag tycker att vi har lägen men som inte utmynnar och slutprodukten blir inte tillräckligt bra. Om det beror på timing eller om det beror på kvalitet i inspelen eller om det beror på att vi inte tar löpen in i box på rätt sätt. Vissa vet jag utifrån minnet av bilderna som jag har i huvudet att vi inte är riktigt på positionen när bollen kommer in. Men jag tycker att i helhet, första halvlek är de ganska farliga omställningarna. I andra halvlek tycker jag vi har, både omställningarna har vi kontroll på också. Och vi dominerar delar, stora delar av andra halvlek. De är bättre än oss på att göra och skapa situationerna till en farlig situation och få nästan en bra slutprodukt. Men för oss så tycker jag att vi kommer till på det sättet vi önskar, men inte hela vägen. Så jag håller inte med min kära kollega att de skulle ha 3 poäng, men jag tycker att hade vi varit lite noggrannare så hade vi nog vunnit den här matchen. Men det är fotboll, det handlar om att göra mål och vi lyckades inte göra mål så tyvärr så tappar vi 2 poäng här.